Idag har vi startat upp en kampanj tillsammans med MOD och det handlar om mer organdonation. I Sverige avlider ungefär en person i veckan i väntan på organ. Idag står 830 personer på väntelistan för ett nytt liv. Därför så ber vi dig som tittar att vara med och hjälpa oss och skänka minst 75 kronor till den kampanj som vi nu startar upp. MOD och 1,6 tillsammans. Det första initiativet som vi tillsammans kommer att stötta är Real Heart som forskar på att ta fram mekaniska hjärtan. Ett jättespännande projekt som vi är jätteentusiastiska över att få vara med och hjälpa. Och vi hoppas att du också vill vara med och stötta det här projektet och andra projekt framöver för att hjälpa de som står på väntelista i Sverige idag. Och glöm inte att sätta in bidraget på 90-kontot till MOD eller till 1,6 för att hjälpa forskningen. Tack för ditt engagemang. Jag heter Alexandra Charles och jag är ordförande i den ideella kvinnohälsoorganisationen 1,6 och 2,6 miljoner klubben. Jag valde att få ett hjärta målat på mitt hjärta eftersom min man Anders dog på grund av att han inte kunde få ett nytt hjärta. Det saknades organ, det saknades då, det saknas nu. Det är svårt när man ser sin nära och kära dö på grund av att det saknas organ. Och det är viktigt att vi, du och jag, talar om det här. Att vi vill skänka, att vi vill gärna donera våra organ. Men också att stödja forskningen. Och därför har vi startat en kampanj nu. Så gör du som jag. Låt måla ett organ på din kropp. Eller ta en gnuggis och så ta en bild och skicka in den till oss. Till MOD eller till 1,6. Och glöm inte att sätta in dina pengar så stödjer du forskningen. Tack för ditt engagemang. Jag lever idag tack vare att jag har fått en njurtransplantation. När jag var 22 år gammal så fick jag reda på att mina njurar var trasiga. Jag hade fått en inflammation i mina njurar som var kronisk och läkarna kunde inte göra någonting för att rädda mig. Därför har jag valt att måla njurar på min kropp för att markera det här nya initiativet som vi gör tillsammans med 1,6 miljonersklubben för att stödja forskning, för att stödja och visa att organdonation räddar liv och att vi behöver bli bättre på organdonation i Sverige, att vi behöver bli bättre på att forska och ta fram nya projekt som kan rädda fler som står på väntelistan. Därför bjuder vi in dig att stödja oss, gå in på vårt 90-konto, gå in på 90-kontot som 1,6 miljonersklubben har för att sätta in minst 75 kronor för att visa ditt stöd för att organdonation räddar liv.